vi Veil Deal, och det är av två anledningar. För dels ska vi titta på de nya testerna som har kommit. De kom i den senaste uppdateringen. De har kommit en uppdatering till då det här väl postas, men vi måste titta på dem ändå. Det är gud vad jag ens uttalar det här. Chinkotigponjer tror jag. Det är i alla fall små skäckfärgade ponnyhästar som kommer från en ö i Maryland i USA. Och de är väldigt söta. Den här, det är nog inte min favorit av dem. Jag tycker den ser ganska häftig ut. Men de andra två tycker jag väldigt mycket om. Jag ska visa dem här borta. Och då har vi här borta. Jag ska bara kika. Nej, det var bra. Den här tycker jag är jättegullig. Har en hästskor på sig. Den är väldigt ljus där under. I alla fall. En liten gulbrun ponny. Nästan en ål där uppe. Den är den dyraste ponnyn i spelet. Kostar 750 starcoins. Om jag skulle köpa den skulle den kosta ännu mer. För att jag skulle direkt byta man på den. För jag är inte förtjust i knopparna. Den har typ 3 knoppar för pannlugg. Så är det med alla ponnyer, menar jag. Jättesöt. Och den här sista, den påminner jättemycket om, jag funderar på om det var en paint-häst i sommarytter den såg ut så här. Jag har inte spelat det på länge, men det kanske var så. Jag har inte kollat upp det heller, men jag kände bara att, så här spontant att det är så himla likt någonting jag har sett. Den här är också jättesöt. Jag tycker om den här. Jättegullig. Men jag är inte här för att köpa ponnyer, för att jag har redan en långsam ponny att levla. En sak avklarad, vi har tittat på de nya ponjerna. Sak nummer 2 vi ska klara av är att jag ska faktiskt köpa mig en till häst. Och jag behöver ju en nordsvensk för att jag måste ha någonting i Dinodalen sen framöver. Och jag har ingen lust att vänta till Gyllenåsarna med att ha en ny häst. För att bara två känns lite segt faktiskt. Och det är då den här jag tänker mig. För att jag vill ha en Charizard. Och då är jag så här att jag har kommit fram till ett namn. Jag hoppas bara att det faktiskt finns. Vi har inte kollat upp det riktigt. För Charizard är, som många vet, en drake. En eldsprutande drake. Dragonflame. Det tycker jag känns bra. Och därmed så har Penny numera 3 stycken hästar. Woho! Och jag ska kuta hem till Steve. Och hämta upp min nya häst. Och sen ska jag göra lite uppdrag nere i Fort Pinta. Nu har jag alltså hämtat upp min nya häst, Charizard. Och han är jättefin. Jag har faktiskt tänkt köpa honom flera gånger förut. Men det har aldrig blivit av. För jag kände att han var ingen häst för Esme, mitt vanliga konto. Men här passar han ganska bra faktiskt. Så det känns nice. Och nu är vi på väg ut till en av promarna här. Inte till ponnypromen, för där finns det inget kul. Men just nu ligger Ferdinands hästmarknad här nere. Ferdinands hästmarknad jag pratade om förut. Den reser runt i Jorvik på lite olika platser. Och stannar där en vecka åt gången. Så en vecka på Jorvik, en vecka någon annanstans, en vecka på Jorvik igen. Fast den kommer tillbaka till olika platser hela tiden. Och på hästmarknaden finns lite fina kläder, lite trevlig utrustning, en massa fina hästar. Och det är väldigt trevligt. Och jag har nog tänkt att någon gång ska vi köpa någon häst härifrån. Men vi ska faktiskt titta på allihopa innan vi gör någonting annat. För att titta på hästar är kul. Här borta har vi en av de allra tidigaste hästarna som kom till spelet. Det är en Morganhäst som från början fanns i Feargrove. Men numera reser den runt med hästmarknaden. Den här hästen räknas av många som är fulast i hela spelet. Jag kan inte hålla med faktiskt, för att jag tycker den är ganska häftig. Jag kan inte lova att jag köper den dock. Men jag tycker den är en himla cool häst. Och det är lite intressant att det är så få som har den, för den sticker ut i mängden. Här intill har vi också en Morganhäst. Den är jag dock inte alls lika förtjust i. Jag tror att den såg Gyllenåsarna först faktiskt. Nej, kanske den inte gjorde. Nej, det gör den inte alls. Jag skojar bara. Den stod nog i Feargrove också. Det är inte rätt att komma ihåg då allting flyttar runt så mycket. Eller så mycket och så mycket. Men ändå, då saker flyttar runt så vet man inte riktigt. Den kostade i alla fall 890. Hur mycket kostar den andra? Jag tittade inte ens en gång. Var det 790? Kom igen Palle, vänt på dig. Jag har faktiskt levlat ett par lopp som ni ser där också. 620 kostar den. Ganska värd investering tycker jag.
Intill har vi en oldenburgare. Den bodde från början uppe i Fort Pinta. Men den har fått flytta ner hit nu. Och glider runt mestmarknaden. Kostar 690. Den är lite snyggare i långman tycker jag. Men det är nog ingen häst för mig tror jag. Jag gillar det lite mer markerat kring ögonen. Och jag vet inte. Den är söt men jag tror inte det är någon häst i min smak. Här däremot har vi den första hästen som jag köpte sen hästfunktionen kom till spelet. Jag har fortfarande kvar hästen på mitt konto, Esmeralda Silverforce. Han heter Idy, eller Wildheart. Och holländskt varmblod stod från början vid Marlies, tror jag. Mm. Men glider numera runt här. Här har vi, oj om jag ska komma runt här, en rosa häst med svart man. Holländskt varmblod, det är med. 390 fanns också vid Marlies från början men har fått flytta upp hit. Samma sak med nästa häst, fanns hos Marlies från början. Detta är en painthäst. Jag äger faktiskt den här också fast med lång man. Vilket ger den ett ganska annorlunda utseende faktiskt. Morning Mist eller Misty har jag haft ganska länge på Esme. Tycker väldigt mycket om den hästen faktiskt. Men som sagt, den blir helt annorlunda med en annan manstil. Så det kan vara värt att kika på manen. Där är Bruce. Hästar var det. Här borta har vi engelskt fullblod. En av de allra första i spelet. Kostar 390. Ganska stilig häst. Lite omarkerad näsa möjligtvis. Men jag gillar den. Finns ju ett danskt varmblod som är väldigt, väldigt lik den. Men det är lite smaksak om man gillar brunman eller svartman. Eller lite bråblå. Vad säger man för någonting? Gråbrun, så säger man. Pony. Den har nog... Den stod nog på goldspår från början. Pony i alla fall kostar 350. Väldigt mörkt brun. Den är inte så vanlig tror jag. Det är ingen pony i min stil. Men den är söt. Den här har nog satt på marknaden sedan den kom. Men jag har fått flytta runt lite grann på promen. Liten pony. Väldigt gullig. Jag tycker om den här starka färgen på den faktiskt. Ändå ingen som jag äger. Däremot nästa häst äger jag faktiskt. Silver Shadow, eller Charada. 890, oldenburgare. Bodde från början uppe i Fort Pinta. Men glider numera runt här nere. Den hästen är så snygg i den längsta manen. Det är verkligen, det är så snyggt. Fantastisk metallisk färg. Det påminner verkligen om en ung häst som håller på att blekna med åren och bli helt vit. Okej, jag ska inte krossa Ferdinand. Han vill nog inte ha en väldigt stor nordsvensk över sig. För Charizard är ju by the way en nordsvensk som ni kanske har listat ut. Han har ju köldbonus. Som vi ser här uppe. Vilket innebär att jag inte kommer ha några problem i dinosauriernas dal. Den gömda dinosauriens dal, så heter det. Det här är ett danskt varmblod. Ja, kostar 390. En av de allra första i spelet. Jag gillar inte riktigt den här metalliska färgen på den. Men den kanske är snyggare i längre man, jag vet inte. Den är inte så himla vanlig i spelet faktiskt. Här har vi också ett danskt tror jag. Nej, det var ett engelskt. Engelskt fullblod. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om den riktigt. En av de allra första. Jag tycker inte riktigt om de här dassiga strumporna. Jag hade gärna haft dem vitare. Annars hade jag, för jag hade nog planerat att köpa den här hästen från början. Men jag tycker att manen är för svart och strumporna är för grå. Vad har vi mer för någonting? Vi har hästar längst bort också. Här har vi en morab. Ja, fanns från början i Gyllenåsarna. Kostar 590. Hade en lila ögon. Lite grå. Det ser nästan lila ut, tycker jag. Färger kan ju se helt annorlunda ut på olika skärmar. Den är fin. Den här däremot är jag inte lika förtjust i för jag tycker att färgen ser lite rosa ut. Också morab. Fanns från början i Gyllenåsarna. Men bor numera här. Kostar 690. Ingen häst i min stil men om man gillar den så fine. Den här däremot. En akaltekir. Jag vet inte ens hur man säger det här men det är vad det är i alla fall. Det är en borkfärgad polle. Eller, ja man kan säga bork. Väldigt landsig, jättesnygg i längre man. Gud så många gånger jag tänkte köpa den här fast det aldrig hänt. Jag har ingen namn åt den. Jag skaffar ju alltid praktiska namn innan jag köper hästar. Det är jätteviktigt för min del. Gud vad mycket hästar det är här. Men det är roligt. Det är en Tobiano, alltså en painthäst.
har bott här sedan den kom, tror jag. Men jag tror den finns någon annanstans i Jorvik samtidigt. Kostar 790. Ja, det är typ det. Intill så har vi en frisisk sporthäst. Den här är jättehäftig. Jag vill verkligen äga den här. Jag har bara ingen namn till den. Alltså det är en sån häst jag kan tänka mig på typ alla konton jag har på spelet. För jag tycker den är så himla snygg. 890. Den finns vid Stivs gård också. Så man kan gå till flera ställen. Vilket är praktiskt. Och här har vi en västfalisk häst. Som från början fanns vid Paddockön, tror jag. Ja. Kostar 690. Inte så jättevanlig i spelet. För den har väldigt röd färg. Men det är en snygg häst. Tror dock inte att det är någonting i min stil. Nu går jag till Ferdinand som står här. Och det står förstås Ferdinand över huvudet på honom för att det ska vara självklart. Och han säger att det här är hans marknad, of course. Och Ferdinand driver marknaden med sin fru Eddie. De älskar sina hästar och är ganska måna om vem de säljer hästarna till. Men trots det så finns det ingen ryktesgräns för att få köpa hästar här. Som det gör till exempel i Dinodalen. Där man måste ha rykte med kalterna för att kunna köpa fjordingar. Spoiler alert, men ni vet ju sånt här redan. Om inte annat så vet ni det tack vare Wikin. Så det är det. Men jag skulle nästan vilja att det kommer ryktesgräns hit också. För att det skulle vara ganska logiskt, anser jag. Jag ska bort till Eddie och prata kort med henne. För Ferdinand vågar inte gå och prata med henne själv. Så han står kvar här. Fegisen. Och jag går bort till Eddie. Som står här borta. Mm. Hon hälsar god dag. Och presenterar sig lite kort. Så mycket mer än så är det inte. Jag får presentera mig som vanligt. Och hon säger att hon heter Edvina. Men det är ju ingen som har koll på egentligen för att det är ju Eddie som gäller. Men jag vill hjälpa till för att det är ju det jag lever för. Jag har upptäckt Ferdinand och Eddies hästmarknad. Okej, varje gång är samma visa för att de här två kommer från bergen i Jorvik och det är alltså norrut. Det är väldigt smala bergstigar som gäller för att ta sig ner därifrån. Och då går deras vagnar sönder då de måste ta sig ner för de här branta sluttningarna. Det tar ju tid att laga sånt här och det har de inte riktigt tid med själva. Trots att de just nu åker runt på en prom. Det är väldigt praktiskt med den här promen faktiskt. Men ibland så dyker de upp på land. Både vid Jordviksarets arena och vid Stivs gård. Men då de är här nere och vid Gyllenåsarna så är de på promen. Nu ska jag gå runt här och laga vagnar åt dem. Så jag skuttar av. Skutt, skutt, skutt. Och överger Polle och Vove. Här har vi Knas Lars. Han är kusin till någon av de båda. Jag vet inte far och vem av dem. Han är i alla fall en kusin som glider med och kollar så att allting funkar. Vilket inte alltid gör. Titta, han har delat sig på mitten. Här är ansiktet. Kul. Vi spikar fast vagnarna i promen så kan de inte åka någonstans sen. Ja! Nej, så elakt ska jag inte vara. Men det ser faktiskt ut som att hon gör det. Och det är lite roligt. Ska vi bara spika ihop det här sista. Och sen ska jag prata med Eddie igen. Ordnat och fixat. Och ja, hon har lagat ett hjul och jag har lagat typ fyra. Så duktig är jag. Men de ska äta mellanmål. Jag får en smörgås. Jag får en rågsandwich. Den kan jag käka upp på ett café någon gång. Okej, dels ska vi ha lunch till Knas Lars. Han är vagnförare. Han sitter på en vagn. Den tar vi. Och så vill ju Ferdinand också ha mat. För det kan ju vara trevligt. Smörgås till lunch. Great. Så först går vi till knasiga Lars.
och kollar vad som händer. Han får sin smörgås. Och han blir glad. Det är väl typ det. Jag undrar hur man forsar runt hästarna här. Det är ju liksom, trycker de in hästarna i karavanvagnarna? Eller hur gör de? För det är lite för många hästar för vagnarna. Ifall de inte står liksom så här på sniskan. Jag vet inte. Om man undrar någonting är det bara att snacka med Lars efter det här. Och då berättar han lite kort om det här placet. Han är deras kusin. Så jag undrar ifall det är lite innav eller incest. Det vet vi inte än. Men de vill inte vara kvar för länge på en och samma plats. Så vi glider runt lite grann i Jorvik. Och de säger skördebygden här. För att allra första gången de kom till spelet så var de vid Jorvikstallets arena. Och sen har de glidit runt efter det. De har ett rullande schema i alla fall. Så om man vill köpa en häst härifrån så får man ha lite koll på när de är här. Men i alla fall varannan vecka är de ju i området. Då ska vi säga Ferdinand ska få en smörgås. Dålig miljö kom ni. Smörgåsar är bra. De hjälper till med att laga hjulen. Och det är ganska bra att ha bra rykte med de här. Varför vet jag inte. Men man får lite experience ändå om man gör alla uppdrag med dem. Så det är ju alltid bra. För att man vill ju komma upp i nivå. Jag fick en keps. En kepa. Nu ska vi se. En rosa. Jag är vänligt inställd. Innan vi tar uppdragen ska jag kika lite kort på butikerna. För butiker är roligt. Jag tycker om att handla saker. Ska vi se här. Ska vi hitta en bra vinkel. Det är en bra vinkel. Här har vi en rosa piké. Här har vi en gul piké. Ja, jag har lite koll på hur sakerna ser ut sen innan. Vi har ett par hjälmar i olika färger. Blått, gult och rosa. Vi har svarta braxor med röda strumpor. Så. Vi har blåa strumpor. Vi har blåa byxor. Vi har rosa byxor. Ganska nice. Vi har snygga stövlar. Och träns. Och ett till träns. Och schabrak. De här är inte mina favoriter. Men, så jag tror inte jag ska skaffa något av dem. Eller det bruna är helt ok. Jag vet inte om jag ska köpa det. Och så klänningar. Jag är inte så mycket för klänningar. Men det är kul att de finns i spelet ändå. Så bra vinkel. Här har vi ett fint träns. Ett av mina favorittrends faktiskt. Sadel som matchar. Det är bra. Vi har kjolar. Vi har dojor. Eller skor. Och så lite allmänt snygga kläder. Här har vi bra hästskor. Och det här är ju de bästa i spelet. Det är likadana som man kan köpa upp i Veildale. Eller som man kan smida med Conrad senare i spelet. Men jag måste vara på level 14 för att kunna köpa dem. Och jag tycker inte det är värt att lägga ut pengar nu på hästskor trots att jag har inga bra hästskor alls. Alla mina ligger på noll i bonus. Men jag vill inte lägga pengar på det här, det är ändå senare kommer få de allra bästa. Så, tyvärr. Det finns lite trevliga skjortor. Jag ska nog skaffa mig några sådana framöver. Varför är det här vänligt inställd? Ja, nej, jag var bara tvungen att tänka lite. Lila. De här tycker jag är jättehäftiga. De är väldigt nya. Och de har helt andra texturer än det man är van vid spelet. Den här tycker jag så mycket om. Level 6. Gillad. Snart ska jag köpa den. Ja, men det är jättebra. För då har jag någonting mer att matcha med. För det här. Level 16. Åh gud. Det är långt kvar. Här är 12. Och den kan jag köpa redan. Men det finns ingenting att matcha där till än så länge så vitt jag vet. Kanske någonting i Jorvik City. Men jag har inte lärt mig hela sortimentet än. Nu ska vi se här. Det är alltså Ferdinand. Dålig miljö kom nu. Och han vill just nu ha sockerbitar till sina hästar. Vilket innebär att jag måste bli säkerhetsvakten och hämta socker. För hästarna är lite uttråkade efter den här långa sjöfärd. Så ja, jag får ta mig en liten ridtur.
Edge och Ferdinand är ganska väl omtyckta runt om i Jorvik för att de är kända som glada, trevliga, hårt arbetande människor. Så oavsett vem man pratar med så är de ganska positivt inställda till de här båda. Eddie har också en grej och det är att vi ska betala hyra. För att de kan ju inte ligga här helt gratis. Man måste betala hyra till den som äger hamnen. Och i detta fall så är det James som har koll på området. Så vi ska gå till den lilla snåljåpen och lämna av hyran. Så det gör vi. Då ska vi spurta upp här. Det är väldigt skönt att ha en snabb häst nu för att alltså jag svär, han är på level 2 men han är snabbare än vad Ivy är på level 10. Bara för att Ivy är en pony och pony är sega. Så kan det gå. Men ja. Ska vi se, först och främst kan vi, när vi tar James först. Och jag har lite andra grejer med honom också. Vi har till exempel en skattletarjakt som kommer bli grym. Den ska vi ta i tur med någon gång framöver. Jag är med hyra. Nej. Så det ska vi inte göra nu. Den tar vi en annan gång. Jag trodde faktiskt att det skulle bli någonting mer därav. Det blev det inte. Det tar vi en annan gång. Däremot så tar vi säkerhetsvakten nu. Han har ju sin lilla Rambo där nu. Socker! Allierade soldater drar sig ner för klipporna som lämlar. Vad är det för någonting med Jorviks befolkning och lämlar? Alla är helt besatta av lämlar på det stället. Ja, ni ska få veta mer om det sen, för jag har inte kommit så långt än. Socker vill vi ha ner till Ferdinand och Eddie. Mitt under fruktansvärd naturkatastrof så har vi inte tid för sånt där civila banaliteter. Ja, okej. Det som pågår är... Vad är det som händer? Ja, men chilla lite grann. Okej. Han patrullerade basen igår. Inspekterade lite allt möjligt här i krokarna. Infiltratorer. Han är ju lite lustig den här snubben. Men han höll på att träna för klippan. För att han såg sig inte om. Och nu tror han att jordens undergång är kommen. Men därmed ska vi hjälpa dem sätta upp skyltar här i området så att folk inte gör så som han gjorde och trillar ner. Han var ungdomsmästare i jazzdans, vilket innebär att han har ganska snabba reflexer. Ganska lik kommandosoldatträning. Ja, han har tillverkat jättefina varningsskyltar och de sätter jag upp. Jag var en rekryt. Jag vill vara så skönt. Så gör vi. Jag kan fixa en egen militärjacka. Nu ska jag sätta upp lite fina skyltar här och var. Jag börjar här nere för att sen ska jag sätta upp dem här uppe. Så först och främst så går jag ner. Det här är de tyska turisterna som kommer gå vilse 538 miljoner gånger till under den här spelomgången. Eller ja, nu har vi lite grann men då. Nu har vi en skylt. Som ni ser så finns det risk för att jag välter ner för havets kant. Jag kanske försvinner utöver världens ände. Oj, pro. Stopp. Den tar vi. Och så går vi upp igen. Nu har vi tre skyltar kvar. Två ska sitta vid bron. En ska sitta här vid stupkanten. Här vid de tyska turisterna. Så alltså, jag är tvungen att sätta upp en sån där. Jag hoppas ju på att Gretchen ska trilla ner. Okej, nu kanske jag är lite elak. Men hon är jobbig, ungen. Har en gummistövlar på sig? Hopp! Ska vi hit bort. Och här sitter två. En sitter där. Och en sitter här. Där. Så. Då ska jag tillbaka till säkerhetsvakten. Givakt. Nej men då är det ordnat och jag får äntligen mitt socker. Jag vill inte vara rekryt, jag vill vara sergeant har jag sagt. Okej, jag får socker och jag kutar ner till Ferdinand. Varför är han general för? Det här är ju inte OK. Jag vill ha en medalj. Tack, ge mig.
Jag vill ha medalj och hänga i tränset på min polle. Just nu har jag bara hjärtan kvar från Alla hjärtans dag. Det är den enda tränsdekorationen jag har. På tal om dekorationer. Jag har just nu en nordsvensk häst. Det innebär att jag kan inte ha benlindor på denna häst. För att han har ju en massa hovskägg som ni ser. Hovskägg är namnet på håret som finns på hästens ben. Eller i alla fall ifall det är så här kraftig behåring som han har. Då kallas det för hovskägg. Men tränsdekorationer går bra. Liksom sadeldekorationer, also known as sadelväskor. Nu snackar vi med Ferdinand. Och han får socker, äntligen. Men, allt är ett men. Alla hans hästar har slitit sig för de blev för pigga av sockret. Så jag ska ut på hästjakt. I vanliga fall så kutar hästarna runt i 180 om man får jaga efter dem. Och då kan det vara praktiskt att ha en lite snabbare häst än en seg pony. Men just nu kommer alla stå stilla, vilket är ganska mycket mer bekvämare. Så, vi ska bara låta den här monologen rulla klart och så ska jag kuta upp och leta hästar. Nu vet jag vad alla finns, så det kommer gå ganska fort. Ja, sluta babbla nu. Bra, då kutar vi upp och letar hästar. Och så massa gulliga små ponjer. Det där har vi en, vi tar den först. Häst! Och det är bara att man rider nära den och så har man fångat den. Så man behöver inte klicka på den eller någonting. Så man kan bara glida runt i all lycka. Nu går jag upp för trapp som ligger här borta. Man har fin utsikt över Grådagsbergen här. Det är ju den här gigantiska bergskedjan där borta. Och så går jag här. Och så ska jag upp här först och främst så slipper jag det sen. Jag förstår inte hur hästskrädet kom upp här helt själv. Men då går man i alla fall här. Och sen svänger man här uppe och går upp. Upp. In i ett lågfartsområde. Och här inne ser ni, har vi en polle. Jag hittade djuret. Yay! Och så går vi ut igen. Ska vi klättra ner för trappan. Så. Gasa. Oj. Nej, kom igen nu häst. Så. Vad har jag mer här? Djur. Var är du djur? Jag vet ju vad de är. Jag gjorde det uppdraget för typ 10 minuter sedan. Och en halvtimme då. För jag har spelat det här tidigare idag på ett annat konto. Jag gör typ inget annat än att spela spel numera. Så, där har vi alla djur och jag ska återvända till Ferdinand. Som inte är en tjur och inte sitter under en korkek och luktar på blommor hela dagarna. För han har bättre saker att göra. Och hästarna står ju visserligen kvar där borta. Man får väl hoppas att de vandrar hemåt i sinom tid. Jag måste käka upp den där. Eller så kan jag försöka pressa in den i garderoben. Jag brukar aldrig ha kafémat med mig. Men det kanske går att få in i garderoben numera. Jag vet inte. Annars skulle man ha en matväska. Det vore inte illa. Här är i alla fall Ferdinand. Och det är ju skönt att vi har fått tillbaka djuren. Men allting är inte klart än. Utan för att jag hjälpt till så himla mycket så får jag en liten grej. Vad får jag då? Jag får en gåva som tack för allt. Och därmed ska jag prata med Eddie. Och det är en överraskning så jag får inte veta vad det är för någonting. Jag får 500 ryktespoäng, herregud, det är inte illa. Så
Eddie, vad får jag för någonting? Jag får en, jag vet inte vad jag får. Jag får en turkos piké. Den passar inte Eddie längre, så jag får den istället. Och den är jättefin, dock så finns det inte så mycket att matcha den till. Jag brukar i alla fall matcha den till ett jättesnyggt schabrak som man fick tag på vid Star Stables andra födelsedag, vilket gör att man inte kan få tag på den längre tyvärr. Men så kan det gå. Och jag tror jag ska kika lite grann på grejerna som finns i affären. Men jag är klar för denna gång och i nästa avsnitt ska vi testa lite andra äventyr.